Då ska vi starta det tredje avsnittet i PowerPoint-serien. Människans sinne, eller synsinne, lär ska svara för ungefär 80% av alla intryck vi får. Det jämför man alltså känsel och hörsel och smak. Så det vi ser, den information som ögat tar in, så den arbetar på högvarv hela tiden. Så man kunde säga att det är motorvägen in till hjärnan, om de hörseln och annat är en liten grusväg. Det jag funderat, använder vi oss av den här motorvägen till fullo? Jag brukar säga så här att om jag har ett svagt budskap, så satsar jättemycket på utseende, på layouten, på designen och vice versa. Har jag ett starkt budskap så behöver jag inte satsa något på det och vara nämnda. Men det ena utesluter inte det andra. Då jag ska prata om bilder och punkter och färger och layout och kommer med en sån här bild, så gör jag mig kanske inte riktigt trodd. Då kan jag ju gå till programmet och välja ett tema, och så ser det ut på det här viset. Men sen å andra sidan, jag frågar mig på vilket sätt stöder den blåa färgen och den orangea solen det jag kommer att prata om? Eller är de här färgerna enbart onödig utsmyckning? Jag vill nästan påstå det. Det måste finnas något mera med en data. Det måste finnas mera vi kan utnyttja här. Jag gjorde en helt egen, en annorlunda, och strunta i allt som finns färdigt inbyggt i PowerPoint, och det gäller givetvis alla motsvarande program. För det första så har jag nu tänkt ta upp bilder. Det är bilder som sagt blir det som stärker, det som befäster. Vi kommer ihåg bilder väldigt bra. Vi kommer ihåg alla bilder vi har någonsin sett. Då vi ser en bild så kan vi lättare komma ihåg vad som sades vid tidpunkten då vi såg en bild. Så det är ensam en orsak att använda bilder, fast det inte direkt hör till ämnet. Varifrån hittar jag bilder då som jag kan använda? Man kan använda Google och söka sådana Creative Commons-bilder som är gjorda för att användas utan restriktioner. Eller så använder vi oss av olika sajter där sådana bilder redan finns listade. En sajt som jag gillar ganska bra, så är egentligen en sökmotor till världens största bildsajt, Flickr. Och det här Flickr CC står för Creative Commons-bilder på Flickr. Så söker du via den här, så kommer den att leta upp bilder som går enligt Creative Commons-licensiering och som du får använda bara du anger upphovsmannen. Free Images är en inkörsport till avgiftsbelagda bilder, men här har de duktiga amatörer haft möjligheten att ladda upp sina egna bilder och hoppas att de kanske skulle vara så bra att man kan sälja dem. Här loggar man in och efter det så får man ladda ner. Stockwalt fungerar lite enligt samma princip. Här kan vi då se Shutterstock-bilder som är avgiftsbelagda, så kommer ett streck. Och det som är nedanför är då gratisbilder. Pixabay har helt gratisbilder och sådana enligt CC 0. Det vill säga, du behöver inte ens ange upphovsmannen. Sen kommer vi till punkterna, franska streck. Är det alltid nödvändigt att ha ett franskt streck? Blir
de här sakerna du tar upp blir på något vis mer legitima tack vare det? Eller kan du göra det på ett annat vis? Här har jag valt att ha alla sakerna fram hela tiden, men jag framhäver det jag pratar om. Jag kunde också använda versaler och gemena. Jag kunde ha ett indrag eller ja, ha en bild som pekar på punkten. Man kan göra det roligt, man kan göra det lite udda. Allt för att se till att åskådaren kommer ihåg och funderar vad var det för skilt med just det där franska strecket. Då det gäller färgval så finns det färdiga teman. Börjar man skapa ett tema själv så kan det vara väldigt utmanande. Det är inte så lätt att välja färger som passar bra ihop. Men man kan också använda sig av kontraster som jag har gjort här. Då jag pratar om färger så lägger jag lämpligen en svartvit bild. Och starka bilder, starka PowerPoint-sidor, så de kommer att bli kvar i minne. Du kommer att komma ihåg det här öga. Och då hoppas jag givetvis att du kommer samtidigt ihåg att jag pratar om färgernas betydelse. Det som också har betydelse är layouten. Som en tumregel kan man säga att om vi centrerar, om vi har en jättebra balans, så väcker det ingen uppmärksamhet. Men om vi rubbar på den här balansen, om vi har en layout som spelar med hur ögat, hur hjärnan kodar av en bild, så då har vi mera nytta av just layouten. Som hjälp kan du ta gyllene snittet. Och det används inom konst. Och det finns alltid fyra punkter på en rektangulär yta. En punkt här, en punkt här, en punkt här och en punkt är här. Hjärnan lockas att titta på de här punkterna av någon oförklarlig anledning. Men ser man på klassiska verk, målningar, så ser man samma mönster överallt. Så vill du dra nytta av den här layouten, så använd dig av gyllene snittet och undvik allt för balanserade PowerPoint-slider.